Vad sa hon nu? Det var ju väldigt sent. Ja, hon sa poängen. Det borde stämma. Vi kan ju kolla det på det. Ja, men det stämmer ju. Vi har ju 469 och där 498. Så vi får ju 3 och de får 6. Segrade gjorde alltså Kalmar med Älvsbyn klubb och i det laget så ingick Noah Simonsson, Shaggy, Det var unga. Caroline Åter, Vi kan kolla lite för de har. Sara Karlsson, Sigrid Stad och Anna Hagström i Ara. Ja, man ska röra sig med vita linjer. Och det blir väldigt spännande nu till tredje omgången i Eriksmålan. Det är 2 lag på 9 poäng och 1 på 8. Väldigt, väldigt jämnt. Nej, vi är 9 också. De har 9 och vi är 9. Och sen lägger man där och har 8. Gratulerar fristagarna och hoppas att det kommer att gå bra i Eriksmåla också för alla. Det har varit väldigt hög kvalitet på ryttarna och dem idag. Väldigt, väldigt hög. Vi är jätteduktiga tjejer. Vi tackar er för Lenhovda innan det börjar brinna i vår anläggning. Det ryker lite medan jag pratar. Tack så mycket allihopa. Det ryker lite. Välkomna åter. Herregud.